Där brukar jag åka på somrarna och jag tycker om att fiska där. Mitt vatten kommer från barn i Zimbabwe. In this boat we have water from 60 countries, water from all continents. We have collected this water to express our concern for our planet and its water. We call it our uniting water. You are here to think of the future. We are the future. Let us be part of the work. Let us join. You can count on us. Vi vill nu överlämna vårt förenande vatten till Livsuniversitetet. Vi ser det som en stor ära att vi får vara här idag. Vi vill att Lena Kristina att du kommer in på scenen. Du ska nu få till Livsuniversitetet lite förenat vatten. Och det är vatten som barn har tagit från Himalaya, där Ganges kommer ut, har sitt utflöde. Från regnskogarna, från floderna djupt där inne. Från nästan uttorkade brunnar i Afrika. Från is på Grönland, från källor och sjöar i Sverige och över hela världen. Och vi vill att ni på Livsuniversitetet, när ni flyttar in så ska ni plantera ett träd. När ni har planterat det trädet, då vill vi att ni ska vattna det trädet med barnens förenande vatten. Och naturligtvis gör ni det med massor med barn. Känner du dig fika eller Roland? Och så kommer musiken. Min pappa.